Få se, var har vi Axel? Ja, jag vet och rakt inte. Kan han ha ridit bort med den stora hingsten? Ja, visst, han har ridit iväg. Ja, det var ju ut i skogen han ville. Så visst redan iväg. Vänta, jag ser honom nu, sa hon och gick bort mot fönstret och tittade ut. Var på en liten brun kalufs kröp fram bakom stolen med ögon som tickade i blått. Var, var mor? ropade han och klättrade upp på fönsterbrädan. Aha, nu fick jag dig, sa hon och borrade ner ansiktet i hans mage. Han skrattade, men inga ord föll över hans läppar. Axel brukade inte orden, men det var inget som oroade henne. Herr Niklas Nilsson tyckte däremot att det var besvärande och irriterande. Rent av klumpigt. Ja, det sa han någon gång, hur klumpig och sinnesslö Axel var. De jagade varann ut genom ytterdörren och ut på gården. Drängen gick förbi och skakade roat på huvudet. Han tyckte det var skönt att se frun vara glad. Äntligen, var det ordet som svepte in i hans huvud. Nu så är frun sitt härliga jag. En underbar syn att se, tänkte han och såg på dem. Han hade alltid varit orolig för frun. Tänkte ofta på det sätt hon blev behandlad. Men när han försiktigt hade frågat så hade hon bara skakat på huvudet. Och nej då, jag som har det så bra. Det är en gåva att se vår son växa upp och... Sen såg hon ut att tänka till. Och jag är stark, sa hon och log. Han hade känt hur rätt frun hade i det. Men ändå, han tänkte på resten av tiden när hen var hemma, men då hade hon återigen skakat på huvudet. Det är ingen fara, Simon. Hon hade sagt hans namn. Jag känner mig rik av Axel och din vänlighet, hade hon lagt till och lett ett sådant leende att han fann inget annat än att glömma sina orostankar. Då så, hade han tänkt. Då gör jag mitt och frun får tala om om det är något. Han såg på den lille och erfor en känsla av sina syskon där hemma. Men de var stora nu, för stora för att leka med, tänkte han och suckade. Drängen lyfte upp Axel och svingade honom upp i luften och Axel fick knappt luft så mycket fnissade han. Det var en spännande färd att slängas upp i luften utan att någon höll i. Mor var inte så stark, inte som drängen. Han var stilig och muskulös med det ljusa håret som nådde ner till axlarna. och Hans ögonfransar var långa och mörka. Axel kiknade av skratt och drängen njöt av att se hans lyckliga min. De såg inte vagnen som sakta rullade in på gården. De var alltför upptagna av Axel som skrek av förtjusning. Frun och drängen klappade händerna och det hela blev ännu mer spännande och hisnande för Axel. Skulle drängen hinna ta honom innan han ramlade i backen? Men varje gång fanns drängens händer där som tog emot honom varsamt. De pratade högljutt och skojade samtidigt som två par ögon tittade intensivt på Axel. Ibland hittade deras ögon varandras och de log mot varann. Men plötsligt så stod han där, hen, med ett uttryck som fick dem att stanna mitt i en mening. Allt frös till is. Det var som om höstvinden slutade att blåsa. Löven fastnade i sina positioner.